Välkomna, jag heter Daniel Sjölin. Vi har mycket att stå i här ikväll. Mina damer och herrar, Daniel Espinosa. Jag vet inte om ni bryr er om vad jag tycker. Jag hoppas att ni inte bryr er om vad någon tycker. Jag vill bara få lov att säga någonting. Mina damer och herrar, kära Augustprisdeltagare och svenska folket. Det här blir jävligt geggigt. Det finns en grupp i vårt samhälle. 700 sidor, 1705 fotnoter. När jag var liten hette det Akta dig för fula gubbar. Mycket uppriktigt. Detta är ett enastående konstverk, men också obligatorisk läsning. Jag har aldrig läst något liknande tidigare, och det har inte ni heller. Tjejen som lämnar trygga Sverige åker för att komma in på scenskolan i London. Du påminner mig om att det viktigaste jag kan ge mina döttrar, det är styrka och självförtroende. Priset i kategorin Årets svenska fackbok går till... Det står ett rum här och väntar på dig av Ingrid Karlberg. ABC och allt om det av Nina Ullmaja. Priset i kategorin Årets svenska skönlitterära bok går till Ett kort uppehåll på vägen från Auschwitz av Göran Rosenberg.